Vilket jäkla smackhugg det blev. Coolt alltså. Riktigt fin liten gödisgädda måste jag säga. You just gotta love it. Man blir så här galet. Man blir så här galet imponerad av den här fisken. Ser ni vilken jäkla fin gädda det här var? Här snackar vi om en liten ross. Inte sant, det som det. Oh, lite mindre gädda den här gången. Ah, det är så coolt alltså. Releasa sig själv. Okej, hörni, vi är tillbaks hemma. Och nu ska jag in och lägga ungar. Men jag vill bara visa er hur lätt det är att komma ut på ett sånt här litet kvällsfiske. Det behöver inte vara långt. Det här var allt jag hade med. Jag hade med det här spöt. Och i fickan la jag en tång. Så jag skulle kunna kroka loss en fisk. Men jag körde bara ett bete. Jag hade bara en tafs. Jag hade bara ett bete. Och jag tog den här hollowbellin. Och jag tycker om att köra offset. För då krokar sig fiskarna aldrig djupt. Man behöver nästan inte ens tången med hollowbellin. Men det är alltid bra en tång med såklart. Man vet aldrig vad som händer. Så bara en jig med enkelkrok. Det är typ det bästa för att kunna fiska lite från land. Och sen då en ganska grov utrustning. Grov flätlina. För att kunna få upp betet om det fastnar i botten. Så nu avslutar vi den här dagen tycker jag. Ta med jackan in då kanske. Men spöet får ligga kvar. Vi kanske kan dra fiska en halvtimme imorgon också. Man vet aldrig.